Hej, jag heter Jasmin. Jag har fått många bra förslag på olika ämnen jag kan ta upp i mina videos i kommentarsfältet. Ni som tittar på mina videos har så bra idéer och jag skulle vilja göra filmer om alla era förslag. Jag måste ju börja någonstans, så jag tänkte prata om olika dialoger eller vanliga fraser som man kan höra eller själv använda när man går på restaurang eller café. Jag tänkte helt enkelt bara sätta igång med de fraser jag kan komma på. Okej, då kör vi. Hej, välkommen till vårt café. Vad får det lov att vara? Vad är du sugen på idag? Har ni hunnit titta på menyn? Jag skulle vilja ha en kopp kaffe. Vill du ha mjölk och socker i kaffet? Nej, tack. Bara svart kaffe. Var det bra så? Eller vill du ha något mer? Jag skulle vilja ha något sött till. Vad har ni för något att erbjuda? Vi har kanelbullar, kakor, bakelser. Vi har också smörgåsar och soppa om du är sugen på något lite matigare. Vill ni börja med något att dricka? Ja, tack. Vad är husets vin? Jag skulle bara vilja ha vatten att dricka. Tack. Okej, vill du ha kolsyrat eller stilla vatten? Har ni bestämt vad ni vill ha? Vi
tänkte börja med förrätt. Vad rekommenderar du? Vi har Skagen toast med färska räkor. Jag är vegetarian. Har ni något vegetariskt? Jag är allergisk mot nötter. Finns det några spår av nötter i den här rätten? Jag ska kolla med kocken. Ett ögonblick. Smakar allt bra? Var allt till er belåtenhet? Ja, tack. Det var väldigt gott. Skulle vi kunna få in lite mer bröd, tack. Kan jag få titta på menyn igen? Jag skulle vilja se vad ni har för efterrätter. Var det bra så? Det var bara några fraser som jag kom att tänka på, som jag tänker kan vara nödvändiga när du besöker en restaurang eller ett café. Jag skulle också vilja prata lite om dricks. Det är så klart olika från person till person och från restaurang till restaurang. Och i Sverige finns det inga regler om dricks. Däremot finns det en norm eller kutym där man brukar säga att mellan 5-10% dricks är det normala eller vanliga. Om du går till en snabbmatsrestaurang som till exempel McDonald's så förväntas du inte ge någon dricks. Men när du sätter dig och blir serverad vid bordet så brukar de flesta dricksa. I Sverige betalar man oftast restaurangbesök med kort. Då kommer serveringspersonalen med
en kortautomat till bordet och du får skriva in det totala beloppet inklusive dricks som du vill betala. Men det är lite olika från ställe till ställe. Hur är det där du kommer ifrån? Brukar man ge dricks? Eller är det redan inkluderat i notan? En disclaimer är att det jag sagt nu gäller år 2023 när jag spelar in den här videon. Vem vet? Det kanske ändras i framtiden. Tack för att ni tittade. Jag önskar er en underbar dag. Hej då!